Tack alla ni som blev världsföräldrar under galan. Ni kommer snart att få hem ett sånt här kuvert i brevlådan. Då är det jätteviktigt att ni öppnar det, skriver under och skickar det tillbaka till UNICEF. Och missar ni att bli världsföräldrar, gå in på unicef.se och anmäl er där.